här med taket här och rengör stuprännan från bås. Som ramlar ner när det regnar. Här då, man gör det en gång per år. Yes, är det. Där är det här, den här då, hur? Hej. Ska klättra upp till skorstenen och kolla om det är något. Nej. Nej, du har ingen säkerhetslina, du får gå upp. Nej, men det har alltid suttit. Nej, Fredrik. Sitter stegen här? Ja, det vet jag inte. Det är så många år sedan jag hade någon här. Så. Ja. Alltså du, ja, på egen risk. Vad ska du byta? Dan! Nej, Fredrik. Dan! You fatlo. Take movie då. Låter super den här. Men det är ingenting här att se då. Okej. Okay.